Åh, skynda! Nej! Häng dig! Häng! Ja! Du, jag hänger på dig. Ska vi ner till min? Du, jag hänger. Du, ska vi ner till min? Båda är på min. Vänta, båda är på gul. Båda är på gul. Jag mosas. Nej, jag ramlade ner! Nej, min son, jag dö! Du ramlade också ner. Jag kan simma, jag kan flytta.